Förutom det så vill Martina just ingenting. Till politiker som tror all makt är din. Du som redan
jag bli. Han skjuter själv och lämnar att de är fler som vi faktiskt skiter i. Skjut dig själv och skjut i andra. Vill jag hälsa dig min vän. Judas verkar ha fått trillingar. Och du är en av dem. Visst du en offer korta. Med flera hår än heder. En verklighetens fiende. I kejsars nya kläder. Men förtala mig. Förnedra mig och kära mig. Och förnedra mig. För den tror på psykopaten. Skjut dig själv. Gör världen fri. Kloka vackra Laura är min allra bästa vän. Och jag skulle kunna göra vad som helst för henne. Men vad hennes far beträffar kan man inte ens med den största välviljan i världen säga samma. Nej, denna feliga fäll förnekar henne att han är barn. Oh,
KMT 240 år tror jag ungefär. Av kärlek och trampa in på min hand i jäveln för att få ut mark i häcken. Så är vi. Vi ses ibland för att göra så gott vi kan för att se om vi klarar av det här. Och för att träffas och för att ha det kul. Och inget ställe har man roligare på en Café 44. Och inget ställe känner man sig hemma på en Café 44. Så hoppas vi går till en kväll tillsammans. Till om som mycket tesprit och vin och vinner ut styrfulla gubbar och de är täta som är svina. Vi har koll i och vi har kört hem och han har kört stockholm. Han är i kris och vi har gått bara av och han ska ha lärt sig. Jag vet om jag vet om jag elak människa, djupt in i sitt jävla sinne. Är man bara det så blir man snällare i det verkliga livet. Så att min lilla svarta själ och jag, vi har en låtsasvärld där vi kan göra som vi vill. Och där finns ingen mänskligare stad och snart har lärt ifall du lyssnar lite till.
Vi ska ta, jag vet inte om det är rätt, ni kanske tycker det då. Vi ska ta, när vi ändå är på det här stället, det här är klassisk mark för mig i alla fall. Och för och Peter, vi har ju repat här. Och jag spelade första gigget i den här lokalen någonsin för 38 år sedan tillsammans med Stefan Sundström. Någon som var här då, det var en av mina bästa och finaste vänner. Som tyvärr inte är med oss längre. Hon heter Lena, förtjusande människa. Och hon har lärt mig mycket här i livet. Framförallt att det är jävligt viktigt att vara en snäll, omtänksam person. Jag vet ingen snällare och mer omtänksam än vad hon var. Så den här är till Lena. Yeah.
Var solo! Vi måste ju ta såna här vätskepauser. Så trötta är vi. Så jag uppfyller den här myten om att göra så gott man kan. Och det är den största jävla bullshit som finns. De sista dagarna, alltså det oroar inte, det kommer en jävla fetsmäll till, men de sista dagarna har det faktiskt varit vår i Stockholm. Det är den underbaraste tiden som finns, så att vi ska fira den med att köra en liten vårlåt från någon gång så länge sedan, så att den bara går att mätas med KOL-14-metoden. Jättelänge. Yeah.
och nätterna tar slut. Och när jag vaknar upp på morgonen, då är allting som förut. På väg till jobbet, fast försenad, går jag långsamt ner till gatan. Vi börjar närma oss slutet.
utav alla de orkestrar som åker omkring med massa jävla bokstäver i sina namn, så finns det bara en som har gjort sina sånger själva, och där de som är med är gamla fina vänner som tycker om varandra och som gör det på grund av kärlek till musik och till varandra. Och det råkar vara lilla videon på min, på er högra sida, och på min vänstra sida, på bas från Bredäng, Stockholm, Sverige, Rickard Ernesto Donatello. Bakom mig ska flytta så han syns ordentligt. En förtjusande människa från Edsbyn i Hälsingland, Mats Robert Eriksson. Eller bandyrobban som vi brukar kalla honom. På min högra och på min vänstra sida så är det för vår gemensamma del så är det 44 år av musik och vänskap. Bo Peter Sjölander från Hässelby, Stockholm. Själv heter jag Johan Johansson från Bantör i Stockholm. Och det finns lite saker som man bör tänka på. Särskilt som man, när man som många av er är i livets blomning och i sina år sitt livs bästa dagar. Och det är väldigt enkelt. Det är så här. Man får tänka lite grann på vad som kommer sen. Att allt man är inte odödlig. Så att döden väntar på mig och era på hund och kung och politiker. Och till och med mäktig och rik och döden väntar på kattmåstant och på hyresaj och på landstingsfan. Och på mäktig och rik. Och när du då ser din historia och slut. Och du tänker på vad just du har fått ut. Och du blir stolt för att du är just du. Är du fattig eller rik då? Och du är glad för att du är just du. Fattig eller rik då? Om du är glad för att du är där. Är du fattig eller rik då? Va, va, va. Är du fattig eller rik då? Va, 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 va. Är du fattig eller rik då? Va, va, va. Är du fattig eller rik då? Va, va. Bli ett segrare då. En liten sång om jag flyttade för en tid sedan och flyttade in i ett hus som är jätte gammalt, och så hittade jag en jätte gammal lapp i en låda som jag satte upp på väggen eller på innanför ytterdörren. Denna lilla sak är ett, det kallas för fribrev, det skrev de på fängelserna förr i tiden. Fångarna, för de som har varit där och spelat eller gjort något schysst för dem. Och den fribrevet betyder att om någon gör inbrott hos mig och ser det här brevet, så ska de bara slå igen dörren och gå därifrån. Det kallades för tjuvheder och det fanns förut. Det fanns även massa annan heder som fanns förut. Och visst mått av anständighet som fanns förut, som väldigt många har tycks glömt bort idag. Men den här sången är gjord samma kväll som jag fick det där fribrevet. Peter var med. Vad är klockan? Så tack för oss! Och mina skrik, och vad är det bra? Och vad är det bra? Och vad är det bra? Och vad är det bra?
Jävla kul, det är liksom att få komma till 44 och spelar är själslig näring. Sen vill jag bara säga en sak, att vad vi spelar, vilka bestämmer det? Jajamensan! Jag! Ja, egentligen är det Rickard Donatello. Jag ska ta en jävligt konstig låt. När jag och Peter höll på att spela för jättemånga år sedan så gjorde vi en platta, så tänkte jag att vi ska göra en del låtar som är rent kommersiellt självmord. Saker och ting som man absolut inte fick göra. På den tiden handlade det om att ta in liksom blåssektioner och det var tabu. Göra långa låtar med gitarrsolon, det fick man bara inte göra. Så tänkte att då gör vi det. We'll be right back.
Yeah.
mina knä. Och kunna spela. Jag ser en sak. Och så bara så bara utan. Det ska bli hårt bra. Det ska vara snabbt. Underbart att få komma hit igen. Ta hand om varandra. Puss.